Ja, då ska vi fortsätta våran genomgång om atomfysik. Och vi börjar med att repetera lite. Vi har ju kommit ungefär halvvägs. Jag tänkte att vi skulle prata lite grann om det vi pratade om sist. Vad är en atom? Någon som har någon idé? Kärna, elektroner, tomrum. Okej, okay, kärna, elektroner, tomrum. Ja, det är en bra beskrivning. Varför behöver vi veta sånt här? Att allt uppbyter. Men finns det någon fakt? Behöver människan liksom ha kunskap om sånt här? Eller bara för att vi ska förstå hur naturen är? Eller finns det någon fakt? Kul. Det finns ju bra användningsområden. Men man kan ju leva utan att veta det. Ja, det kan man säkert. Man kan få vissa förklaringar till olika fenomen. Bakgrunden. Det är en viktig pusselbit faktiskt. Du måste bygga pusslet för att förstå de här sakerna. Det finns ju de som hävdar att det är den viktigaste upptäckten i vetenskap. Hur man anordnar sånt. Det är svårt. Det vi pratade om sist då, det var ju dels hur atomen framväxt, alltså modellerna och hur vi har sett på atomen och vad vi har trott. Och redan långt innan Kristus så var det ju grekerna som tänkte lite kring det här. Och Demokritus grundade begreppet atom som betyder som en odelbar, just det. Precis. Och man tänkte sig atomer som en liten kula. Vi pratade sen och vi hoppade rätt så långt för att efter Demokritus så var det Aristoteles universum som liksom segrar eller vann. Och den byggde ju på elementteorin som hade att göra med fyra element. Ja. Kommer du ihåg någon element? Vatten. Eld. Jord och luft. Precis. Att allting bestod av det och att allting bildade till sin naturliga plats. Det var Aristoteles universum. Som dog då på 1600-talet. En av de som gjorde det möjligt var ju Boyle. Som lyckades helt enkelt dela upp vatten i olika beståndsdelar. Och om vatten var ett grundelement och man kunde dela upp det i mindre saker så fanns inte den elementteorin. Och vi pratade också om John Dalton som tog det här ett steg längre då och kunde dessutom se att materia någonstans, det fanns minsta pusselbitar och att all materia var multiplar i massa av de minsta bitarna. Så han förstod att om vatten bestod av syre och väte så vägde syreprylen mer än väte. Och så hittade man liksom en teori om att det fanns den minsta pusselbitar. Och det här ledde så småningom fram till det periodiska systemet som var en konstruktion av en rysk som heter Mendelejev där man helt enkelt delade in grundämnen utifrån deras egenskaper. Det här har ni jobbat med i kemin. Vidare så kom J.J. Thomson på år 1890 att det finns någonting som är mindre än atomerna. Man upptäckte elektronerna, det gjorde man genom att man accelererade de här små laddningarna och insåg att de här väger inte alls som en vätatom. De här väger mycket, mycket mindre och så kallade man det för elektron. Och då insåg att man det här atom, det är inte det minsta beståndsdelen, så det måste finnas någonting mindre. Och Johnsons modell var ju en russinbundsmodell med ett typ av positiv sörja med instuckna elektroner. Man kan tänka sig att det är russin i en kaka. Det är därför man kallar det för russinbundsmodellen. Man kallar det inte för russinbundsmodellen 1890, utan en efterkonstruktion. Sen kommer vi fram till ett berömt försök som Ernst Rutherford gjorde. Och det han gjorde var att han sköt alfapartiklar mot en tunn gult film. Och sen tittade han på vad som hände med dem där. Och det som förvånade dem var att nästan alla åkte rätt igenom guldfoliet. Och
de som inte åkte igenom, när man började titta på andra sidan, på rekylsidan, så hittade man också spår av alla partiklar som hade studsat tillbaka. Och när man började analysera hur de här studsarna såg ut och hur många som åkte igenom, så insåg man att det mesta av atomens massa måste vara koncentrerat till en väldigt liten del av det allra mesta i ett rum. Och för att spinna vidare på det här då, så byggde Rutherford en modell som såg ut ungefär som en miniatyr av ett solsystem, för att det var det som man ville hänga upp det på, någon befintlig modell. Så det var väl inte så tokigt tänkt. Och han tänkte sig då att man har laddningar på elektroner, ett antal elektroner som motsvarar samma laddning som man har i kärnan, fast en positiv och negativ laddning. Kring. Man kallar det grundämnet för Z, att det innehåller Z stycken lätta elektroner och att laddningen Z positiv i kärnan. Det var den modellen som man tänkte sig. Om man tittar på hur proportionerna mellan kärna och atom ser ut då, så kan man ju jämföra sig med exempelvis en fotbollsarena, det här Ullevi. Om man tänker sig hela Ullevi som en sfär och så stoppar man in en fotboll i mitten. Egentligen tror jag att det är ännu mindre, det är något som en apelsin typ. Som motsvarar det storleken på kärnan och hela fotbollsstadion storleken på en väteatom. För det väter vi på atom. Det betyder att rätt mycket atom. Det var ett spår. Sen pratade vi om ett annat spår som handlade om oförklarliga linjer. Som man kallar för Fraunhofer-linjer. Och det handlar om absorption och emission. Vi sa att vi hade kontinuerligt spektrum. Exempelvis om vi tittar på solen. Vi får alla frekvenser i alla färger. Men om man börjar kika närmare på det här så såg vi att det är vissa linjer som fattas. Det är vissa saker som försvinner på vägen från solen. Vi tittar på ett spektroskop. Där man tittar på ljus som delas upp. På samma sätt kan vi titta på, vi kan ta nästa bild istället. På samma sätt kan man titta på när gas förångas och emitterar ljus, så gör det enligt ett emissionsspektrum, nämligen att det bara vissa linjer, vissa frekvenser, vissa färger som sänds ut. Och de här hör ihop. Om vi har samma gas, det leker med tanken från natriumgas, så emissionsspektrumet är de linjer som sänds ut. Om man har ett kontinuerligt spektrum som belyser en gas med samma ämne, så kommer man på andra sidan detektera att det är luckor på exakt samma linje. Så på något sätt så hör det här ihop, att i den här gasen så finns det någonting som gör någonting med de där linjerna. Som förbryllade vetenskapsmännen. Och man funderade länge på det här, och det var några svenskar som var duktiga på att fundera. Johan Balmer och Johannes Lyber bland annat. Och de hittade alltså ett samband mellan de här linjerna och grundämnen. Och de hittade framförallt då på vätets spektrum. Så kunde de se att det fanns ett samband mellan våglängden och vilken frekvens det är nästa gång. Se om man hoppar ett steg, om man ökar eltalet med ett steg, så kommer man till nästa steg, nästa frekvens där, eller nästa mål. Så att de hittade det här sambandet, eller de fann det genom att göra experiment. Men det fanns inga teoretiska förklaringar varför det såg ut som det. Och om man då tittade på de här modellerna som vi hade Thomsons russiskbundsmodell som de flesta av oss förkastar ganska snabbt. Och den kan man förkasta av flera olika skäl. Ett skäl är att om man belyser den med vitt ljus, eller man tänker sig att man värmer upp den helt enkelt, så borde man på andra sidan få ett emissionsspektrum som är kontinuerligt. Men det får man inte. Man gör så med atomer, utan man får bara vissa frekvenser. Det gör att den där modellen inte funkar. Rutherfords modell skulle man kunna tänka sig att den funkar rätt så bra, eftersom vi har positiv kärna som håller negativa laddningar i en cirkulär bana.
Men eftersom jag har lärt oss att elektromagnetism är accelererande laddningar och att om elektroner accelererar så emitterar de ljus. Och ljus är energi, och tappar man energi så tappar man fart. Så borde man liksom tappa fart om man inte känner. Så därför funkar inte det. Och då ska vi försöka börja idag då där vi avslutade sist. Nämligen ta spår 3 som leder fram till spår 2 som kopplar ihop spår 2 och spår 1. Precis. Och då börjar vi i något som kallas för kvanthypotesen. Har ni hört talas om någon som heter Max Planck? Vad vet du om Max Planck? Konstant? Ja. Precis, ja. Jag tar fram den här bilden här. Ta bort den där. Det var någonting som förbryllade vetenskapen på den här tiden. Och det var att teori och praktik inte stämde emot. Man vet att om man tittar på energin som kommer ut från solen. Man betraktar solen som en svart kropp. Och det är lite vanligt. Den är en gul kropp tycker vi. Men på fysikaliska så betyder svart kropp att det är någonting som inte emitterar ljus. Det är bara värmestrålning. Tänk er en ugn, man stänger liksom in, man stänger till en ugn så är det liksom varmt där inne. Men det är liksom inte något ljus som kommer ut. Och då kan man betrakta det som en svart kropp. Den enda energin som kommer ut är termisk energi. Så vi kan betrakta solen som en svart kropp. Den bara absorberar och inte emitterar. Och om man tittar på hur den här termiska energin fungerar så är det så att man såg ganska snabbt ett samband mellan färg och temperatur. Och det här kan ni säkert tänka på om ni har en gammal spisplatta som man vrider upp den tillräckligt så blir den röd. Och den röda färgen, den är kopplad till en temperatur. Skulle ni ha kunnat fortsätta på er plappa, så skulle ni kunna vrida upp den ännu längre, så skulle den skifta färg. Och skulle bli gul efter ett tag, och kanske även blå och vit. Och då kanske ni vet att det finns blåa stjärnor, det finns röda stjärnor, det finns gula stjärnor. Och det har att göra med hur varma de är. Som Betelgeuse exempelvis med en röd jättestjärna är inte så jättevarmt. Och Rigel som ligger i samma solsystem, eller i samma stjärnbild, är en blå stjärna och den är supervarm. Ofta har det att göra med var i sin livscykel stjärnorna är. På slutet blir de röda jätta, då blir de inte så varma. Men det finns ett samband mellan färg och temperatur och det känner vi säkert som intuitionen också att det är så. Och det här sambandet hade man då funderat på. Och då var det två stycken amerikaner som heter Relay och Jeans som gjorde en modell utav teorin på det här. Nämligen att våglängden och intensiteten på energin, någon typ av effekt kan man säga. Förhåller sig så här, att ju kortare våglängd du har på strålningen, ju varmare är det. Och det stämmer ju med, så rött är ganska kallt, gult, mellanvarmt, blått, så blir det liksom varmare och varmare. Och om man då tänker sig att en termisk svart kropp som har termisk strålning sänder ut alla frekvenser. Så kommer de att sända ut alla frekvenser och nå alla våglängder. Det betyder att ju mindre våglängd, ju högre frekvens, ju mer energi. Och det här är kontinuerligt, alltså ett kontinuum där alla frekvenser finns med, så betyder det att det blir oändligt mycket energi om man går till hand. Köper ni det? Och det känns inte som att solen utstrålar oändligt mycket. Och det känns inte som att jag gör det heller, eller någon annan kropp för den delen som utstrålar termisk värme. Så någonting
är fel i den modellen. Så det Max Planck gjorde, det var egentligen att han tittade på hur ser det egentligen ut då? Jo, modellen ser ut ungefär så här. Att man har någon typ av peak på våglängden där det är liksom mest intensiv strålning. Om vi tittar för exempel vid solen så ligger lambda max, alltså den våglängd som är mest förekommande i frekvenser i strålningen, så ligger den på, gissa vilken färg den har. Gul, precis. Det är därför vi uttappar solen som gul. Så vi skulle kunna skjuta den här modellen däråt om vi vill ha längre våglängd och varmare, och däråt om vi har kortare våglängd och kallare, varmare. Så ska det. Köper ni det? Mm. Så det här är liksom delen empiriskt mot framtiden. Så här ser det ut. Så här är verkligheten och så här ser våra modell ut. Det är något fel. Vi måste fixa till det där. Så det Max Planck gjorde då var att han gjorde någonting som han egentligen inte alls ville göra. Han tänkte sig, om man tänker att man lägger in en konstant i den här modellen, man ger en multipel på vissa frekvenser som är tillåtna i det här. Och så tittar man på liksom sannolikheten för att de ska uppträda. Så kommer sannolikheten för höga frekvenser att minska om man gör en sannolikhetsfördelning på det här, liksom, utifrån vilka våglängder man har, den intensiteten och den färgen som svartkroppen har. Så om man gör det och sen låter man den här konstanten gå mot noll, och det känner ni till, det är också en anledning att det står H här i våra tecken här, sen att det är H, det är Plancks konstant. Så då tänker sig Planck så här, om man delar upp det här i stycken, liksom man kvantifierar det så här i olika delar, och sen så låter man H gå mot noll, ungefär som vi gör när vi deriverar, så kommer man att liksom att få till en modell som funkar. Problemet var att när han lät H gå mot noll, då hamnade han där. Men när han lät H få ett specifikt värde, nämligen 6,63 gånger 10 upp till minus 34. När H exakt hade det värdet, tjup, då stämde det perfekt med den modellen som var empiriskt använd, alltså som man tog fram utifrån mätdata. Och det gjorde att Max Planck fick lov att tänka om då, från att tänka sig att energi är kontinuerligt till att energi är uppstyckat i mindre delar. Så att de kommer alltid i multiplar av H. Precis som vi nyss pratade om att vätatomen, allting kommer i multiplar av vätatomen när vi bygger materia. Så kommer då all energi, i alla fall som en termisk strålning, i kvantifierade paket som är multiplar av H. Och det här var någonting som Max Planck absolut inte ville ha. Då vill jag att det ska vara kontinuerligt. Det är ungefär som att tänka sig att vi vill ju att energi ska vara kontinuerlig. Rörelseenergi exempelvis. Om jag springer lite fortare så ökar rörelsen. Och det betyder att jag måste kunna anta alla hastigheter så kan jag få in alla energi. Ja, då får vi en kontinuerlig kurva på det. Men det visar sig nämligen att om man går in och synar det här så är det inte kontinuerligt utan det är som ett trappsteg. Där vissa energinivåer är tillåtna. Och det finns inte någonting i mitt emellan. Och det är helt slut. Det betyder egentligen att vi hackar sönder universum i små bitar. Inte bara i atomer utan också i tid och i energi och i strålning och i allt som liksom universum består av är sönderhackat i små, små bitar istället. Som man bygger ihop liksom som ett pussel. Det gillar inte någon av vetenskapsmännen på den här tiden att man ska liksom tänka sig så. För i förlängningen så betyder det också att tiden är så. Tiden är inte kontinuerlig. Det är liksom inte, tiden går inte så här utan tiden går så.
Först går det lite tid och sen går det ingen tid. Så går det lite tid, så går det ingen tid. Så att det finns liksom, man skulle kunna tänka sig att mellan en och två sekunder så händer det ingenting. Det går ingen tid, utan man helt plötsligt säger man får två direkt. En trappsteg istället för en ramp. Och det ville man inte ha. Det tycker man att det låter helt crazy. Vi vill inte ha ett sånt universum. Vi vill ha det liksom ett kontinuerligt universum. Som är liksom enkelt och bara svävar fram. Men Max Planck kom ju liksom, det här var då början till kvantmekaniken. Och det var alltså en hypotes som egentligen inte var en hypotes, utan det var hur får vi det här att stämma? Jo, vi inför en konstant och så låter vi det här gå till noll. Fan också, vi gick det till noll. Den hamnade på där och då stämde det. Oj då, det där vill jag inte alls ha, men vi har det. Så vi får liksom leva med. Så det här delade vetenskapsmännen i två läger. Ett läge som tyckte att okej, vi har det här, nu måste vi göra något med det här. Ett annat läge där det här måste vara fel. Vi jobbar för att det här ska vara fel. Och en av dem som tog det här till liksom sitt hjärta och senare också fick någon typ av påvisbarhet av att det faktiskt stämde var Einstein. Och det gjorde han 1905. För han tänkte sig så här, att om det är så att strålning är kvantifierad, alltså den kommer i små knippen, eller nu har jag ritat bollar här, så betyder ju det att en blå boll har mer energi än en röd boll. Och från vågrörelseläran så hade vi det här sambandet, att frekvens och hastighet och våglängd hade ett samband. Och eftersom ljushastigheten är C, och så kan vi få det där sambandet, så kan vi få att det där sambandet, när energin i en foton är Plancks konstant gånger frekvens. Alltså, energin på en foton är proportionell mot Plancks konstant och vilken frekvens det är. Det betyder att en sån där boll har energin HF. Och eftersom frekvensen är högre för blått ljus än för rött ljus, så blir en sån boll mer energidig. Köper den där som är? Och då är frågan, kunde man påvisa det här då? Jo, om det här stämmer, så borde det betyda att om man beskjuter en metall med rörliga elektroner med ljus, så borde man kunna få elektronerna att börja röra sig. Om man kan få det, så har man skapat elektrisk ström med hjälp av ljus. Och Einsteins teori var att de här sitter fast med en viss energi, elektronerna, i sin metallbindning. Så att det krävs ju en viss energi för att knocka loss dem. Och det är ungefär som om man tänker sig en fönsterruta, om ni har ett ärtrör, om ni skjuter ärtrör på. Ja. Om man tänker sig att man har ärtrör och skjuter mot en fönsterruta, så kan man kanske skjuta 10 000 ärtrör, det händer ingenting i fönstret. De har inte tillräckligt hög energi. Men det kan räcka med en sten, eller någonting annat som är hard, eller någonting tungt, en blykula kanske. Så, pang, då går det sådär. Det har alltså inte att göra med vad det är för någonting. Det har inte att göra med hur många som här kommer in, alltså intensiteten, utan det har bara att göra med hur stor energi var och en har. Så det gjorde Einstein försök på. Han lyste på föremål med olika frekvenser. Så såg han att om man gör det exempelvis med rött ljus, så betyder det att det händer ingenting här. Det spelar ingen roll hur mycket, hur stor intensitet man skjuter. Så händer ingenting, man får ingen effekt. Men att om man belyser med blått ljus, så får man en ström på ganska snabbt. Och det betyder att det spelar ingen roll hur många svar där vi har, så kommer ingenting att hända. Och det var liksom, då påvisade Einstein partikelegenskapen hos ljus. Om det vore vågor, så skulle det här börja att verka med intensiteten istället. Men eftersom det nu handlar om partiklar,
så är partiklarnas enskilda energier som spelar roll. Så det är vad Einstein kom på. Han kallade de här för fotoner. Då hade man levt att ljus var vågor under flera hundra år. Vi kommer ihåg att jag pratade om vågrörelseläran. Vi kommer också ihåg att innan vågrörelseläran på 1700-talet så sa Newton att ljus var partiklar. Han kallade det för korpuskler. Men sen så vann vågteorin utifrån de här interferensmönstren och allting. Så det funkar ju inte om inte ljus är vågor. Och så kommer Einstein säga att nej, men ljus är partiklar. Man börjar fundera på vad är ljus då? Så det, ljus har en mer komplex struktur än liksom det vi kan se. Vi kan se bilder av ljus, vi kan liksom se egenskaper hos ljus. Och ibland så ser vi partikelegenskaper, och ibland så ser vi vågegenskaper. Det betyder att det är liksom mer till det. Liksom. Det kommer liksom aldrig in till ljuset och dess samma natur. Einstein fick Nobelpris 1921, och det var för den här, för fotonupptäckten. Inte för relativitetsteorin, eller den här Brownska rörelsen som vi pratade om förra. Så 1905 var ett hyfsat år för Einstein. Med relativitetsteorin, den här Brownska rörelsen som bevisade någonstans att atomer och så fotoelektriska. Det var ett hyfsat år. Om vi bara ska leka med tanken hur mycket energi det finns i en foton. Så om vi tittar på den här så är det en laser. Om man då går utifrån hur man räknar ut energi då med hjälp av från vågrörelseläran så får vi att rött ljus har så mycket energi. Det kommer att gå till minus 19 joule. Och då är frågan, man då tänker sig hur många fotoner sprutar ur min laserpanna per sekund. Då måste man veta effekten, va? Och det kommer jag inte vara den stämplad. Den är stämplad för 1 milliwatt. Och 1 milliwatt är lika med 1 miljoule per sekund. Om man då sätter in det där i formen och kollar på hur många sådana behövs då per sekund, så får man 3,2 miljoner miljarder fotoner per sekund. 3,2 miljoner miljarder fotoner per sekund. Då förstår man att en foton är rätt liten. Men det räcker ju fortfarande med en foton för att vårt öga ska registrera ljus. Så att det är fortfarande så att vi är ganska känsliga. Men det betyder också att eftersom det här är så lite så behöver vi en ny enhet. Och då tänker vi bak från el-läran, nämligen att arbete är samma sak som laddning gånger spänning. Kommer du ihåg när vi pratade om det här för en månad sedan ungefär? Om man då tänker sig en elektron som accelererar i ett elektriskt fält på 1 volt, då kommer vi ha en spänning på 1 volt. Vi kommer ha en laddning på elementarladdningen. Om vi multiplicerar dem så får vi någonting som heter 1,602 gånger 10 upp till minus 19 elektronvolt. Så då har vi en ny energienhet, nämligen elektronvolt, som passar bra när vi pratar om atomer. För det är jobbigt att prata upp lite minus 19 joule. Så då säger vi, nej, vi struntar i joule, nu tar vi elektronvolt. Och det handlar helt enkelt om hur man accelererar atomer. Så det är en ny enhet. Så nu ska vi tillbaka till spår 1. Vad hände? Vi sa att vi har kraschat 2 modeller. Det var Rutherfords modellen och sen var det Rutherfords solsystemsmodell. Så det vi kommer fram till nu då, det är i så fall Bohrs modell, som ni är säkert familjära. Men för att komma dit så måste vi några steg. För det första då, så tyckte Bohr om Rutherfords grundmodell. Nämligen att vi ser det här som ett solsystem och det vi ersätter gravitationen med elektriska kraften. Då stämmer det liksom. Så kan man tänka sig att man har olika energinivåer här med olika spektrum och så.
Men det Bohr behövde bygga in i det här systemet var någonting som han kallade för postulat. Har ni hört talas om det? Fysikaliska postulat. Ett postulat är någonting som man säger som en vedertagen sanning, men man behöver inte bevisa det. Eller man säger att det fungerar om vi säger så här. Så Bohr påstår någonting, och sen utifrån de påståendena så bygger han en modell. Men han går aldrig in och synar påståendena, för det kan han inte. Så vad är skillnaden på postulat och axiom? Exakt samma. Det är bara att det är matematiskt, i matematiska världen och fysikaliska. Och det första han sa, det var så här, att en atom kan existera i många olika tillstånd utan att sända ut energi. I varje tillstånd har elektronen bestämd energi. Så då slingrar han sig ur det här om att den liksom skulle tappa fart. Han sa att det gör den inte. Nej, varför inte? Nej, det struntar vi i. Men den gör inte det. Den får befinna sig där. Vi struntar just nu i varför. Det är ett postulat, och då klarar man sig rätt så bra här. Men den, då kan man ju säga att de får befinna sig i den här skalan. Eller i de här banorna, eller de elektronerna. Och där får de justera fritt. Vi bryr oss inte om varför, men vi kan tänka oss att, liksom, att det är okej att vara det. Och det andra postulatet, det är att en atom kan gå från ett tillstånd med energin Vn till ett annat tillstånd med lägre energi, Vm. Och vid övergången så sänds energiskillnaden ut som en foton med energin Hf. Där Hf då är skillnaden mellan energierna i ett skal och ett annat. På ren svenska, en atom eller elektroner får befinna sig i banor utan att de tappar energi, och de får hoppa mellan banorna. Men de får aldrig vara däremellan. De får aldrig befinna sig mellan två banor. Utan de har liksom bara ett, bara två. Det finns inget bara ett och ett halvt. Så det var liksom vårsamt, andra postulat. Man får hoppa mellan dem där. Och hoppar man ner till en lägre energinivå så kommer man att sända ut en foton som har energin som motsvarar energiskillnaden att ligga i den grundnivån och nästa nivå. Men, så vi tänker oss att en elektron ligger i tredje energinivån här. Vi kallar det V3. Och sen hoppar den ner där. En elektron vill alltid sträva efter att hoppa ner där det finns lägst energi. Om det är ledigt. För det kan också vara så att upptaget, det finns elektroner där redan. Och då vill den inte hoppa ner där, för då är den inte energimässigt bra för elektronen att hoppa ner. Men vi säger att det är ledigt där. Då hoppar den ner dit. Så sänder den ut en foton med den energi som är då skillnaden mellan grundenergin där och energin i det andra skalet. Så det är egentligen Bohrs tanke. Han bygger på två postulat. Man får hålla till i vissa banor och man får hoppa mellan banor. Det är ganska enkelt. Funkar kanonbra rätt länge. På samma sak då med absorption. Emission, det är ju sänder ut. Absorption, det är ju tar emot. Om en atom tar emot energi av en viss frekvens eller en viss mängd energi, Hf, och den räcker till att hoppa upp till nästa skal, så gör den det. Då hoppar den lite om den ligger. Och sen ligger den där, och då kallar man för att atomen är exciterad. Det ligger en elektron som egentligen inte vill vara där. Den hoppar ner igen. Så den kommer bara vara där ett litet tag. Om man tillför en energi som räcker dit, så kommer den hoppa dit. Och sen kan den hoppa ner, och den kan alltid hoppa ner dit, eller ska den hoppa två små steg. Så den får använda alla banor, det är nästan som ett tv-spel. Men den får inte använda liksom, banorna där med. Ni förstår att det är en väldigt förenklad bild av verkligheten, men den funkar nästan. Emission.
Man sänder ut en foton om en elektron går från en hög energinivå till en lägre energinivå. Och storleken på den energin är ågräff. Och den energin motsvarar skillnaden på dem. Och samma sak fast tvärtom på absorption. Om en atom tar emot energi så kommer förmodligen dess elektroner i yttersta skalan att hoppa upp. Alltså på en hög energinivå. Om energin räcker. Om inte energin räcker dit så kommer den bara räcka till att röra om atomen lite grann. Och en atom som rör sig lite grann, det är det vi kallar värme. Då blir den varma. Och om man börjar titta på de här, liksom, vad är det för energier vi pratar om? Och så jämför vi dem med det som Johan Balmer och Rydberg kom fram till i den här konstiga formen för oss här. Så är det så att de här hoppen här, vi ska se om vi får till den där. De här hoppen som elektronerna gör är precis de energierna som vi fick fram, eller vi fick fram egentligen en våglängd på de här spektrallinjerna. Det stämmer perfekt. Så den här modellen stämmer jättebra med att förklara de här spektrallinjerna. Om vi tänker oss att vi har en atom i grundtillståndet där vi har elektroner som ligger där. Och så tillför vi energi dit. Och sen hoppar den här elektronen ner dit, så kommer den sända ut en foton med en viss frekvens och en viss frekvens ett visst färg. Om vi då tittar i spektral, det här emissionsspektrumet, så har vi en viss färg där. Och så vet vi att vi har en annan färg som den också sänder ut. Kan vi hitta den här då? Jo, om vi går upp till dit, två. Och sen tar man energiskillnaden därifrån och dit, tjup, så blir det nästa färg. Så det betyder att elektronskalan stämmer perfekt överens med ljusspektralinjerna. Och då har Balmer och Rydbergs den här ekvationen eller sambandet som de tog fram fått en teoretisk förklaring varför det ser ut så. Okej, då har vi egentligen kommit fram till den atommodell som vi accepterar än så länge. Vi har Bohrs atommodell som bygger på två postulat. Ett är att elektronen får åka runt i banor. Det trivs de och de tappar energi. Två är att de får hoppa mellan banor. Men de får aldrig befinna sig mellan. Och gör man det så får man till, då stämmer de här linjerna, spektrallinjerna. Och då stämmer det här med att varje grundande av fingeravtryck som bestäms av frekvenserna som de sänder ut emissionsspektrumet. Och då har vi fått en modell som fungerar hyfsat. Den fungerar jättebra för väte. Det blir krångligare när vi ska stoppa in fler elektroner och fler större kärnor. Men då återkommer vi till. Men vi ska ta då sista knorren på det här, och det är egentligen röntgenstrålning. Vad är röntgenstrålning? Och vi såg ju på en film här i tisdags att man upptäckte det här redan i slutet av 1800-talet. Och vi kom också på där man kallade den här röntgenstrålen, de här strålarna som man fick för X-rays. På grund av att man inte visste vad det var. Och det var vid en röntgen som uppfattades, som vi kallade för röntgenstrålning idag, men fortfarande i många länder så säger fortfarande X-rays. Men vad är det då, röntgenstrålning? Jo, väldigt enkelt förklarat så är det fotoelektriska effekten bara fängs. Då börjar man få bara fotoelektriska effekten. Man skjuter fotoner på en ledare. Och har fotonerna tillräckligt hög energi så kommer de knocka ut ledarna eller knocka ut elektronerna så att de börjar röra på sig och får ström. Vi skapar ström av ljus. Det var fotoelektriskt.
Nu ska vi alltså skapa ljus av strömmen, typ. Ja, vi ser, det kanske inte är så farligt. Här var den fotoelektriska effekten. Om man tänker sig att man bombarderar elektroner mot någonting, mot ett material, så visar det sig nämligen att man får ut fotoner. Så man kan använda elektroner till att bomba med för att skapa strålning som har hög frekvens, alltså hög energi. För skillnaden på röntgenstrålning och synligt ljus är ju egentligen bara frekvensen. Och nu vet vi att frekvensen är ju också, styr ju också energi. Eftersom frekvensen gånger H är energi. Så varje foton har energin på ett. Om vi tittar i en atom. Och sen bombar vi till en elektron här. In i atomen, vi skjuter in elektronen i atomen här, så kommer den att böja sig av krafterna här inne. Och en laddad partikel som accelererar emitterar elektromagnetisk strålning. Det kallar vi för bromsstrålning. Så röntgenstrålning består av flera olika strålar. Ett bromsstrålning som beror på det här, att det är elektron som accelererar. Två, någonting som kallas för karaktäristisk strålning. Om vi tillför den här elektronen så mycket energi så att den orkar knacka upp den här till ett högre skal, så kommer den att vara exciterad, alltså vid en högre energinivå. Sen kommer den trilla ner, och när den trillar ner så sänder den ut dem. Och beroende på vilket ämne det här är, så kommer det här att vara olika energinivåer. Om det är väten, om det är barium, eller om det är järn eller någonting sånt där, så ser ju de här skalen olika ut. Men det som är alltid sant för röntgenstrålning är att den här energin här räcker för att ta elektronen i det innersta skalet som är hårdast bunden till kärnan upp minst ett steg. Så det är alltid elektronen från det innersta skalet som exciteras och hoppar tillbaks. Då får vi röntgenstrålning. Det är alltid elektroner som går från det andra skalet upp till högre skal och tillbaks till det andra skalet som orsakar synligt ljus. Kan vi glömma på varje skal som är fulla så att vi kommer på ett högre skal? Ja. Om de får tillräckligt energi. Så det handlar egentligen om vad är smartast för den här atomen att göra när det kommer en inkräktare? För den, och en atom tänker alltid, den tänker alltid att jag vill vara i så lågt energitillstånd som överhuvudtaget är möjligt. Men nu får jag en massa energi. Om det kommer någon att knuffa på mig så kommer jag att röra mig. För att det är bäst för mig att röra mig. Det kostar mer energi att stå emot. Så att liksom tillför energi så händer det saker. Då händer det. De sakerna som kommer hända är det som är gynnsammast för atomen. Energi som jag ser på. Men du får alltid en bromsstrålning. Och en bromsstrålning är alltså liksom, det beror ju på farten på den här. Det beror på många saker. Det betyder att den kan man inte bestämma. Man kan inte bestämma frekvensen på bromsstrålningen. Den blir liksom utdragen i ett spektrum. Men den karaktäristiska strålningen, den blir väldigt tydlig i frekvens. Så det blir liksom en peak på en frekvens när man får den. Samtidigt är det olika frekvenser beroende på om den hoppar från andra, eller tredje, eller fjärde, eller femte, nedåt. Men ofta så får man olika spikar beroende på från vilket skal de hoppar. Så om man tittar på, jag vet inte om du vill ha med det här. Nej. Men om man tittar på en strålkurva. En röntgenstrålning så ser den så här. Där är det inte. Det är bra, det här är roligt. Så.
formstrålning som ser ut så där, så kommer det ha toppar som ser ut så här. Henrik? Ja? Projektorn lyser precis där du ritar, så man ser ingenting. Okej. Ska vi rita här? Här. Syns det? Formstrålningen kommer liksom att vara utspridd i ett spektrum, vi har frekvens där kanske, och energi. Medan då de här pikarna för olika elektronskalshopp kommer att visa här. Så man får som en taggång, blir liksom spektrumet från en från röntgenstrål. Och de här kan man använda. Då kanske det är så att ja, men den där, den räcker faktiskt till att gå igenom kött, men inte genom ben. Så kan man använda dem till röntgen. Och då behöver man gå sjukhus, så behöver man ju på sjukhus behöver man producera röntgenstrålning. Och det gör man ju helt enkelt genom att absorbera elektroner. Och låta dem bomba in i någonting. Genom wolframtråd eller någonting. Okej. Och ni var duktiga och lyssnat länge. Sammanfattning. Atommodellen har förändrats från Demokritus värld fram till idag. Vi har ju kommit till Bohrs atommodell. Det finns några till som vi kommer komma till i den moderna fysiken. Bohrs atommodell tillhör den semiklassiska fysiken. Vi har den klassiska fysiken, vi har semiklassisk och vi har modern fysik. Semiklassisk betyder att man tar in moderna saker, men man bygger den på klassisk fysik. Moderna saker, det var de här postulaten. Som han liksom bara plockar in. Vi kör så här, de får vara här utan att tappa energi. Ja, men varför? Skit i det, vi säger att det är så. Vi plockar det från modern fysik. Vi kommer få förklara på det i modern fysik. Men vi använder klassisk fysik. Vi använder solsystemsmodell. Så det är semiklassisk. Om vi tittar på periodiska systemet, så kan man förstå grundämnenas egenskaper. Vi vet att laddade partiklar som accelererar emitterar strålning per definition av elektromagnetism. Därför funkar inte Thomson eller Rutherfordmodell. Vi vet att strålning inte är kontinuerlig, den kommer inte ett kontinuum, utan den är uppdelad i små kvantan, i små energiknippen, i små påsar med energi liksom. Och de är på gånger ett. Plancks konstant, som var ett jättelitet tal. 6 någonting gånger 10 upp till minus 34. Ofantligt litet tal. Gånger frekvensen. Det är energi. Och det där kallade Einstein för fotonen och gav honom Nobelpris. Nej, inte namnet utan utveckling. Och den här energin i en foton är jätteliten, vilket gör att vi använder inte joules som enhet, utan vi använder någonting som kallas för elektronvolt istället. Som ett exempel, det krävs 13,6 elektronvolt att ionisera en beta-atom. Om jag tillför 13,6 elektronvolt, så är det precis tillräckligt för att ta elektronen och skicka ut den utanför det sista skalet. Då är den ioniserad, säger jag. Bohrs atommodell funkar jättebra. Trots att den bygger på postulater som inte är vetenskapligt belagda än. Eller, ja, alltså nu pratar vi om 1915. Emission, en atom som sänder ut en foton, eller energi, eller ljus, eller strålning. Och det gör den på grund av att en elektron i atomen de-exciterar. Excitera är att gå från ett lägre energitillstånd till ett högre. Vi brukar säga liksom att upp där, och så ligger man där. Man vill inte vara där, då ligger man där och dallrar, så då får man inte. Och när man åker upp så exciteras man, och när man hoppar ner så de-exciterar man. Och då sker emission. Och absorption är själva upphoppet. Och Balmer-serien, det är den här serien av vätets fyra spektrallinjer.
Och Balmer-serien betyder att man alltid hoppar till andra skalet, eller till andra energinivå. Och röntgenstrålning är om elektronen hoppar till det första energinivå. Där den är hårdast bunden, där så mycket högre energi än fotoner än där. Dessutom så får man något som heter bromsstrålning på köpet. Nämligen att den här elektronen som man använder som knuffare också kommer att sända ut så. Det var det! Tack och ja, vi har 40 minuter kvar. Ska vi ta en 10 minuter och sen så kan vi samlas och sen fundera på det. Frågor så här bara spontana. Var det för mycket? Nej. Det är mycket att ta in.